I förra avsnittet kom vi fram till Porto delle Grazie i Roccella Ionica i södra Italien, där vi tecknat vinterkontrakt. Vi började göra om båten till house mode och berättade lite om marinan. Vi svarade även på några tittarfrågor som vi fått. I detta avsnittet är det litiumbatteriinstallation på schemat. Nu när vi har återvänt till Taipan efter att vi firat jul i Sverige och omgåtts med vänner, barn och barnbarn. Så tillbringar vi våra vintrar i Sverige. Vad ska vi nu, Mio? Hej! Hemma igen, så härligt. Får vi fylla båten med vatten, ta av cyklarna och sätta igång med vinterprojekten. Vad hittar du på här idag? Nu har jag ritat upp att något så här skulle det kunna bli. Vad är det för någonting? Vi ska sätta in litiumbatteriet, har du där? Okej. Ja. Så är det lite grejer man behöver ha runt omkring. Och sen var jag borta och pratade med Formidable. Så visar han, så här har han ritat upp sitt. Nu är det lite annorlunda, va? Men det är lite snyggare. Lite. Och nu ska jag ge mig på ett första utkast och försöka rita det lite bättre. Okej. Och sen så får vi se. Men detta är grundprincipen. Ja. Står det? Jag fattar. Ja, bra. Precis. Och här står det 2 paket. Det står här lithium ion batteries. Som vi har beställt. Yes. Let the projects begin, älskling. Eller hur? Ja. Ja. Nu ska de bara balanseras och installeras. Och lite annat smått och gott kanske. Vad har du här för någonting? Det är så jag ska toppbalansera litiumcellerna. Okej. Men nu kommer jag inte riktigt ihåg hur fan det var man gjorde. Kanske ska googla det då. Ja, jag tar det. Vi har fått clementiner ifrån grannbåten. Hon har varit ute och plockat. Går det bra? Lär du dig något? Ja, det kommer alltså ta en vecka ungefär, dygnet runt och toppbalansera dem. Okej. Minst en vecka. Vad tog det förra gången? Tog du inte det? Jo, men då tog vi en cell i taget och då gav den inte så många ampere. Den jag har köpt nu maxar 10 ampere. Jag ska börja ner lite. Okej. Ja, dygnet runt i en vecka. Ja, det räcker inte. Du kan filma sen när jag har börjat. Du ska inte filma nu när jag liksom fusklar mig här på YouTube. Ska jag väl? Nej. Alla tror att du är liksom naturbegåvning och vet allt kan. Jag kan det rakt så. Ja, precis. Nej, det här ska jag absolut inte lägga ut. Nej. Nu börjar man inse hur mycket energi de här små cellerna rymmer. Här är 12 celler eller 3 batterier. 3 batterier, 12 celler. Och så har vi ett batteri på 4 celler som vi monterar i fjol som vi ska komplettera med dessa. Så sen kommer vi ha 4 stycken 280 amperes litiumbatterier. Fräckt, va? Det är fräckt. 2 cell 3. ID-märker de, man vet aldrig. Nej. Det var bra.
Har vi kopplat ihop batterierna här. Aha. Så att nu liksom laddar vi alla batterierna samtidigt. Jag tänkte först så skulle vi ta dem en och en. Okej. Så nu har vi satt denna strömkabeln här på 3,65 volt. Och så har jag mätt så att jag har 3,65 volt här ute också. Kolla det en gång till. 3,64, 3,65. 3,65. Och nu tänker jag att när vi sätter denna här på, vi ser här så det ska vara rött, så ska amperen börja visa någonting där. Spännande, för det här är jävligt mycket kraft i de här. Jaha. Så jag sätter bara motorn först, kan vi se. Jag har inte gjort något fel nu. Nej, minus på minus. 6,3 ampere. Oj. Det här tar tid. Det fanns detta är en 10 amperes. Det fanns de som gav 20 ampere också. Men då kostade de ju någon 100 mer givetvis. Så jag köpte denna. Men nu har vi 2-3 veckor och vi kan göra något annat. Ja, bra. Oj. Okej. Fortsättning följer, kan man säga. Klockan är 7:30, kväll 1. Hur går det här då? Det går bra. Och jag inbillar mig att jag sågar rakare med denna än med sticksågen. Okej. Så därför så jobbar jag Du har ju en perfekt springa till det. Ja. Kan du berätta något mer då? Jag kan filma sen. Jag sätter ihop lådan. Okej. Går det bra? Du har en fantastiskt bra sån bänk. Snickarbänk. Ja. Det är perfekt till skruvhållare. Alltså den är ju bra, men perfekt vet jag inte. Nej, men så bra det kan bli på en brygga. Det som heter, förr när jag jobbade hade jag mer pengar än tid. Nu har jag mer tid än pengar. Ja, så. Ja. Och vad händer här då? Nu har jag satt batterierna i sina lådor. Och sen har jag bytt ut. Så här är de kopplade parallellt. Okay. Så att men så har jag bytt ut mot rejäla kablar. Och sen har jag framförallt bytt denna kabeln och kabelskorna. Så nu har vi fått upp laddningen från 6 ampere till 10 ampere. Så nu trycker vi in 10 ampere istället för 6. Bra. Ja. För den här är på... Den ska ge 10 ampere. Den ska ge 10 ampere, men den gav bara 6 när vi hade tunnare sladdar. Ja? Jag vill bara översätta till mig själv. Men jag tror framförallt att det var de här kopplingarna. Dels var det klenare på den. Och sen var ju det här bara... Nu sitter den riktigt så spänner fast. Bra. Så det som har blivit här nu när man har satt en sån kabelsko med en ögla på som man sätter fast och skruvar dit där. Vad blir det då? Det blir bra kontakt. Ska du sitta och titta på nu när du laddar? Ja, jag ska följa upp det lite för att spänningen här gick ner till 3,58. Okej. Och helt plötsligt så har det blivit fart på den också, så där har vi nu 3,33 volt när vi mäter här. Så att jag vill vara här i närheten och se. Och likadant känna så att inte den här, för nu maxar vi ju den. Så inte den blir varm. Fläkten går ju igång och då. Är det samma batteri du håller på med nu i de här 3 dagarna? Så där står 2 batterier och väntar på att bli. De står och väntar, ja. Så
har vi det fjärde där borta. Och det är det vi har haft från början. Ja. Det är det vi köpte i fjol. Ja. Nice. Och idag är det lite sämre väder. Det skulle regna men det kommer väl sen. Järnkontoret, det jobbar för fullt. Det gör det. Mm. Vad är det vi tittar på? Vi tittar på baksidan på 3 huvudbrytare där och ankarspelets huvudbrytare av och på och en batteriladdningsisolator. Och det där vet fan är nog säkert. Det blir nog bra. Ja, här var första utkastet när jag började fundera på det här med litium. Och sen gjorde jag version nummer 2. Och då bygger det på att vi tar bort startbatteriet också och startar på litium. Men sen jag har börjat fundera lite annorlunda. Har jag ritat om det igen här. Nu behåller vi startbatteriet. Och då blir det lite annorlunda. Men ja, 4 batterier, inget krångligt. Allt som laddar där och ett laddningsrelä. Och nu, första dagen har jag börjat att öppna upp och se hur vi ska se ut i verkligheten. Så tänkte jag, 1 litiumbatteri där. 2, 3. Och sen på andra sidan motorn så ska jag i så fall knö in 1 batteri där. Och där är silvertejp och grejer för jag har kopplat bort det på batteriet i kast. Och sen så går ju där en massa kablar här upp. Och där. Och sen så kommer de här. Men det ska ju gå att lista ut liksom var de går. Tycker jag. Jag är lite osäker på vad det är. Men det är någon sorts laddningsfördelare tror jag eller vad det heter. Ja, jag googlar lite på det. Och sen har de ju delat upp batteriutrymmet. Så här inne, det här är startbatteriet. Och här ser man då andra änden på det batteriet som var här. Så att det ska nog gå att få in dem. Men nu börjar jag få ont i magen. Ett färdigladdat batteripaket och det tog 4 dygn. Ja, det är lite grann en sanning modifikation för de stod ju gemensamt först. Men jag säger inte 4-5 dygn. Drygt 4 dygn. 4-5 dygn. Och då har du nästa. In position. Och det här är väldigt spännande. Yes. Det är bra om man är nykter när man gör detta kan jag säga. Så man inte sätter dessa fel. Plus där och plus där. För jag har vänt på varannan cell så som de ska vara när de är färdiga. För om de sväller lite i batterilådan under den här laddningen så kommer jag inte få ut dem och kan vrida dem. Därför så måste jag zigzacka dem. Okay. Annars när jag börjar så satt jag ju allihopa så. Alla minus där och alla plus där. Men ja, just to be safe. För lådorna ska ju passa exakt. Så att man komprimerar eller hindrar batterierna från att svullna. Okej. Så har vi tömt akterkabinen igen. Vi har det som lite söndagsnöje. Vi tömmer den lite då och då. För vi ska jag håller på med litiumbatterier och skit. Och dra lite kablar. Där har vi startbatteriet. Och där är ett förbrukningsbatteri. Men det kommer vi att skippa. Och sen kommer vi lägga DC-DC-laddaren och någon säkringshållare och någon sån här kopplingsplint där nere i det facket istället. Och det vi har det är vårt garage. Det får plats mycket grejer i det. Så nu ska allt det upp istället. Så vi kan vänta lite, jag ska gå igenom
Vi ska ta ut den BMSen där och... Ja, jag ville gå igenom allihopa lådorna. Nu vill han gå igenom lådorna. Det kommer ta lång tid detta. Så. Kan vi nog rensa lite. Den här kan jag gå igenom. Fota kläder. En till. Ja. Det är underbart väder här i södra Italien. Roccella Ionica, Calabria. Jag har suttit ute och solat. Alf han grejar med batteriprojekt. Här har vi batterier på laddning. Det är batteripack nummer 3. Jag har tömt vårt garage. Lyssnar på P3. Hej Alf! Hej! Vad håller du hus? Här inne. Reaktorhytten. Och där har vi ett batteri. Och där under ett. Och där under ett. Ja. Går det framåt? Ja, det bara bygga om lite. Ja. Kan man... Ja, precis. Det här batteriet är lite högre än det som var där innan. Så jag måste höja den hyllan lite till. Och här blir det kycklingsallad till lunch. Och innan idag har vi kört tabata. Och lite stökigt har vi här. Men vi får väl leva med det här stökiga ett par veckor till batteriprojektet är klart. Och sen får vi se. Kommer alltid nytt. Så ja, kan du värma lite laxpaj här Alf? Vi bara flyttar på lite verktyg och grejer. Så enkelt. Bor på segelbåt. Visst? Ja. Och nu är det dags för lite putsning. Vi har här före. Så det är väl bara på det. Ja, och idag, eller ja, senaste dagarna har jag pillat med och förberett så det ska kunna sättas litiumbatterier där. Jag har fått lyfta upp och sätta dem där så länge provisoriskt. Och sen så har jag fått lossa kablarna och så har jag råat mig med att sätta lite sådana här HB står för huvudbrytare. Och sen har jag flyttat in startbatteriet där. Och sen har jag... Nej, precis på gränsen vad min hjärna klarar av. Och sen har jag roat mig med att följa upp kablar och förstå liksom vilka som går var och vilka jag ska koppla om och sånt. Och sen så har jag då förgjort detta utrymmet. Och här ska det sättas DC-DC-laddare och laddningsrelä och sen ska det ner 3 stora säkringshållare i det hållet och vad var det mer? Busbar har jag beställt på Temu. Halva priset. Fortsättning följer. Spännande detta. Och nu har vi ju en äldre enklare modell. Victron 700 som vi har använt. Den har fungerat bra. Men nu ska vi använda den här framför allt. Jag hoppas det här stämmer. Där är en utgång här. Plus och minus. Vi släpper på och av ström. Så ska jag ansluta dem. Sen i andra änden kommer jag sätta ett laddningsrelä. Eller det är ett relä, men jag kallar det för laddningsrelä. Så att all laddning kommer vara på ena sidan.
solceller, vindsnurra, DC-DC-laddare, landströmsladdare. Allting sånt kommer vara där. Sen när spänningen sjunker, det kommer den här mäta till en viss nivå. Så slår det här relät till, trycker in fullt med alla sorters laddning. Och sen när det går i taket, när spänningen går upp till det värdet som vi kommer att ställa in med den här 700, så kommer det att bryta. Så detta kommer att vara det som i huvudsak styr vår laddning on-off. Och sen skulle det här fallera eller det händer någonting, då kommer BMS-erna att gå in och skydda batterierna på de värdena. Men där kommer vi att ha högre och lägre tröskelvärden, så att det här kommer liksom vara det som styr. That's the plan. Det ska vara ett jättebra relä. Finns ju köpare från Kina med. Det gjorde jag. Ja, och nu så har våra nya Victron MPPT kommit. Smart. Man kan titta på telefonen sen, se hur det ser ut. Och så ska vi sätta huvudbrytare också, eller brytare från solcellerna till MPPT-erna. Det har vi inte haft innan. Så nu har jag börjat att riva ut lite av det gamla som har fungerat bra. Men vi ska ju så småningom sätta större solceller, så att byta ut dem och ska montera de nya där. Så har jag fått nya MPPT-erna på plats. Och sen dras det mer och mer kablar och skit ner där. Det blir i slutet, sen ska vi få ihop det. Och sen så får jag själv. Nu har jag städat och gjort fint där. Men så det är inte gott nog. Nu säger hon att jag har stökat upp på köksbordet. Ah, ja. Går det bra? Det går framåt. Hela tiden går det framåt. Ja, jag tycker faktiskt just nu. Alltså just nu. Jag håller på att skriva på pluskabeln som ska gå från startbatteriet till vår DC-DC-laddare. Det är bra det. Får du ihop allt idag då? Nej. Det blir nog imorgon. Det är imorgon. Okej. Alf, du måste säga till mig när du gör viktiga båtprojekt. Det heter anpassa säkringshållarskyddet till kablarna. Okej. Ja. Ja, bra. Hur många har du att göra? Jag vet inte, 8-9 till i alla fall minst. Är det roligt? Ja, det går framåt. Så. Kolla! Sitter den där nu? Även när det hoppar och skumpar av sig. Ett fack färdigt. Yes. Jaha, var är ni Alf? Alf, där är du ju. Ja. Vad gör du där? Jag kollar i appen. Jaha. Vad säger appen då? Appen, har jag slått på solceller eller de här MPPT-erna. Okej. Då säger den att just nu, det är ju lite dålig sol, men vi laddar med 12,5 ampere. Jag har slått på de här två nu. Ja. Och de har ju möjlighet att ladda sammanlagt 100 ampere. Okej. Men vi har för lite solceller. Men det funkar. Det funkar. Ja. Verkar så i alla fall. Vi har kollat så landströmsladdaren funkar. Och laddar lite som batterierna. Vi har kollat DC-DC-laddaren när vi kör motorn, när det funkar. Och vi har kollat solcellerna. De funkar. Nu ska jag får se om jag hinner orka idag. Mitt huvud har ansträngt sig. Ja. Då ska vi sätta på alltihopa och bara tokladda. Sluta. Så ska vi se liksom så att säkringar håller och inga kablar och anslutningar blir varma och sånt. Och i så fall om vi gör det mitt på dagen. Så var det 30, 60, 70,
Ja, det kan vi gladda med de solcellerna vi har och med det är 80-90 ampere ska vi trycka in. Okej. Låter spännande. Det låter jättespännande. Fortsättning följer. Fortsättning följer. Så koncentrerad du är. Det är fjärde skissen. Ja, den där är ju inte så grann den. Ja. Här börjar det likna något. Ja, men jag tar det från början. Ja. Här är första utkastet. Och sen är detta andra utkastet. Och sen förenklar jag det lite. Det blir så här. Men nu håller jag på och ritar in det tillsammans med det befintliga då. Och så får vi se. Det blir inte detta, varför jag gör om det? Den har vintern till detta. Ungefär så. Men där var solcellerna inkopplade i alla fall. Vilken är solcellerna? Det är ju de. Ser du inte att det är solar det? Ja, det är en vindsnora. Ja, det ser också ut Ja, som... skit nu det. Gå och baka bullar. Okej, jag gör det. Hej då. Hej då. Vad har vi här? Oj. Fantastiskt fina solceller. Du ser fundersam ut. Älskling, det börjar snart ösregna på oss. We need to bring them in. Vad sa du det var du byggde nu, Alf? Impa-vimpa. Impa-vimpa bygger vi. Det behöver Jag vill ha det uppe lite och använda det innan vi svetsar fast det. Ja. Och det kan man ha uppe i flera år, menar du? Ja. Lägger vi till en solcell där och en på andra sidan. Vi är bredast. Något mer. Det är en fantastisk dag här idag. Vad kan det vara? 19-20 grader. Vindstilla. Nästan. Och vi sätter upp extra solceller. Vi har ett riktigt himpa-vimpa hem. Är du nöjd? Jag tycker ändå det blir bättre än att ha en sån hängande på sidan som man fäller ut. Det är fördelen med en sån är ju att man kan rikta den mot solen. Ja, men då ska man hålla på och mecka med den. Ja. Men nu är den ur vägen och skugga kanske till och med lite till. Men vad gör du idag då? Idag gör jag en kopplingslåda till våra solceller. Vi ska dra in solcellerna och koppla det i denna. Okej. Och sen sätter vi lite sådana här snygga grejer här i. Så har vi beställt på en kinesisk sajt. Inga namn. Och det duger till detta. Jajamän. 4 stycken sådana. Är det kul? Okej. Hej då. Hej då. Så börjar det ju... Jävlas redan. Ja. 2 matningar eller ner till en ppt och sen 2 stycken mindre. Bara fint som fan. Ja, titta. Nu kommer vi för nära där. Ja. Får jag sätta en plugg där. Ja. Och sen får jag göra ett extra hål på den sidan. Va? Det var det första jag gjorde idag. Ja. Man ändå hade fått sitt kaffe på morgonen. Så nu måste jag ha 5 stycken här. Det blir ju väldigt osymmetriskt.
Nu blir det väldigt mycket. Ska jag sluta filma nu? Mm. Så någonting. Det ser inte så jävligt ut. Det blir bra. Typ jäkligt ut, älskling. Jag vet. Hur blev det nu då? Nej, Det blev inte så tokigt. Nej, men det skulle ju varit 4, det skulle ju varit en rad där. Men nu blev det så här. Nu har vi börjat koppla isär. Vi hade 4 solceller innan. Nu ska vi komplettera med 2 till. Och sen så kopplar vi dem i serie med 2 och 2 och 2. Så vi har, om det skuggas, så blir det liksom bara en av de här 2 solcells som blir drabbade, och de andra funkar. Men nu börjar det bli lite mycket. För här liksom, ja, det är ju solen skiner på solcellerna. Så att nu gör vi resten när det är mörkt. Nu börjar jag bli nervös. Det är bra, älskling. Ja. Vi har kopplat ifrån batterierna, kan ju tilläggas. Så vi får ingen ström bakvägen. Nej. Men från solcellerna så kommer det ju för fullt. Så nu håller vi där till det blir mörkt. Ja, smart drag. Ja. Ska bara ta väck den. Ja, nu är batteribanken i alla fall byggd. 1 batteri. 2 batteri. Lite kopplingar där. 3 batteri. Och 4 batteri. 4 litiumbatteri är 280 ampere. Då är det bara resten kvar. Small alleys beneath us. Really small. And how when they started building this, which one was first? And then, okay, I'll build right next to you, and then I'll build right next to you. It's amazing. Are you waiting for us? Yes. No? Yes. I don't understand. Vad gör vi idag, älskling? Då limmar vi om ett fönster.